Alltså det här skämtet tycker jag är 5 jävla plus alltså. Ja, det menar det är bästa bland de bästa någonsin. Ja, jag hävdar nog det. Mm. På med säkerhetsbältet. Mm. Vad kallas det när man har sex med en snusande fembarnsmamma? Ettanlös. Nej. Alltså, fy fan vad dum alltså. Alltså, fy fan. Jag tycker det är rakalöst.